Nu rullar vi. Ja. Ja, nu har vi avslutat första dagen här i Karlstad med en ganska liten grupp, men trevlig. Ja. Ja. Med lite ganska liknande problem också av betungande administrativ hantering. Mm. Och inte så mycket problem med produktion egentligen. Utan just felhantering, returer, när saker har gått snett, svaga länkar i orderhanteringen tror jag man kunde sammanfatta det med. Mm. Ja, och dessutom väldigt stor skillnad mellan företagen, ja, som alltid. Vissa företag är små, andra är ganska så stora och då har man helt andra typer av processer, man har system eller rutiner. Men ändå så kan jag liksom känna det som också vi tar upp i den här inledningen, att det finns väldigt mycket att diskutera. Ja, jättemycket. Man kan lära mycket av varandra, fastän den här personen inte har kommit så långt, så finns det mycket att lära ändå. Och också i det här att man befinner sig på digitala öar. Alltså det finns digitala öar inne i företagen. Mm. Där man säger, om det här är vi ganska digitaliserade. Vi har robotar, eller vi har det, eller vi har det här. Men här borta släpar det efter. Där liksom springer vi ner i källaren och det är bara Greta som vet vart de grejerna finns. Och annars och så här. Så det är just, det är väldigt kännetecknande på vissa grejer som är kanske då produktionsintensiva eller där har man kommit långt. De har hittat en viktig del. Till och med de här betongborrarna hade ju mycket robotar, va? Mm. Mycket digitala grejer, men kunde inte få till sina affärssystem att funka. Så det, jag tycker det är verkligen, det ger god grund för att fortsätta med den här typen av kickstart-processer och prata digitalisering. Mm. Men de behöver hjälp. Ja. Och tid och engagemang och resurser. Ja, det kan man säga, det finns såna stora behov. Ja, ja, finns ja. Problem som man identifierar och som man skulle behöva ta tag i. Ja. Men just att ta sig tiden, det är väldigt svårt. För man har sitt dagliga arbete, sina dagliga rutiner. Och sen så ska det här läggas på. Och det just det steget. Det är supersvårt. Ja, och bli gärna övermäktigt för att det finns inte kanske förankringen riktigt i företaget. Vad ska man göra? Det finns inte en planering som innefattar det här, utan det kommer precis som du säger, lite ovanpå, lite ovanifrån, lite här och lite där, och då blir det ju liksom strössel. Mm.